Hallå, hallå. Min del är ju förlagd här på produktion på Lillesjö och Hovult. Där vi på Lillesjö förbränner sopor, tillverkar el och fjärrvärme som vi tillhandahåller till Uddevallaborna. Det är här Uddevalla Energi skapar elen. Vi skapar värmen som vi sedan kan sälja. Så funkar inte det här så har vi ingen produkt att leverera. Vi har ju våra bunker när allting börjar. Sopbilarna kommer in, lämnar av alla sopor. De får ligga där en stund för att jämna ut sig lite så att de får lagom fukthalt. Efter det så går det in i pannan, ungefär 14 ton i timmen. Vår uppgift där är ju primärt att se till att det brinner rätt, att det blir slutförbränt, att det är en effektiv förbränning. Och efter det så får vi ju till uppgift att rena rökgaserna. För vi vill inte släppa ut något dåligt. Vi värnar om miljön så gott det går. Så det är vår uppgift att se till att det funkar. Gärna laga saker innan det händer någonting. Hitta effektivare lösningar. Upptäcka problem innan det blir ett problem. Allt för att det ska kunna hållas igång 24 timmar om dygnet. Jag jobbar ju skift. Jag jobbar ju både nätter, helger, eftermiddagar, förmiddagar. Så jag går inga vanliga arbetstider. Och jag ser det som en fördel i mitt liv och det passar mig. Det är roligt att gå till jobbet. Jag känner att jag får uträtta någonting på min arbetsplats. Känner att jag bidrar med någonting. Och samtidigt så lär jag mig mycket av mina kollegor. Jag kan lära dem. Alltså, vi har det fruktansvärt roligt tillsammans. Och det är för mig väldigt viktigt att kunna känna att man gör någonting bra. Och inte bara att man går till ett jobb. Men att jag gör en skillnad.